Just nu är man i den mest spännande fasen, det vill säga när man ska se sina egna produkter rulla ut på vägarna och skapa någon form av värde för kunderna. Man har lagt ner mycket tid, själ, svett, blod och tårar i det här projektet. Det som är helt nytt med den nya växellådan är att vi egentligen har designat den med två stycken körväxlar. Med ett så stort omfång att vi egentligen kan bygga våra fordon så att man normalt sett kör på den näst högsta växeln när man kör med tung last och mycket effekt från motorn. Och då har vi en överväxel att ta till. Systemet kommer att välja växel beroende på vart motorn vill ligga för att förbruka så lite bränsle som möjligt. Och det är helt unikt i lastbilsbranschen. Vi är först i hela världen med att ha den här typen av planetväxel med backfunktion i en tung lastbil. Det teamet som har utvecklat den här planetväxeln är ett väldigt noggrant team. Kubbgeometrin är noga genomräknad och uppspesad in i minsta detalj på fantastiskt bra sätt. Till den här växellådan så har vi gjort ett helt unikt och nytt variabelt oljesystem. Och det får helt enkelt kubbhjulen att snurra lättare och förbruka mindre energi. Vi har ett filter som kan ta upp dubbelt så mycket partiklar och smuts innan det behöver bytas som tidigare. Växellådans förluster mer än halveras och det kommer att ge utslag i plånboken. Oavsett om du vill backa långsamt eller om du vill backa väldigt fort så kommer man att kunna utnyttja alla våra 8 backväxlar som vi får med den nya planetväxeln. När man köper en Scania Super med den nya växellådan så ska man inte märka av växlingssystemet. Fordonet kommer själv, oavsett körsituation, att välja den typen av växling som är optimal just för stunden. Så kör du upp för en backe kommer du aldrig behöva oroa dig för att fordonet kommer att tappa i hastighet eller köra stopp. Och kör du på motorväg så kommer du inte att märka växlingarna alls för att växlingarna sker så sömlöst och mjukt.